När jag var 15 år fick jag reda på att jag var intersex. Och jag var inte riktigt övertygad om vad jag identifierade mig som. Om jag var man eller jag var kvinna. Men jag var tvungen att göra ett val. Vilket var att välja vilken humor jag skulle ta. Och det var då mitt liv vände. När jag var liten så jag var väldigt liksom ambiguous. Jag brukade klä mig väldigt liksom tomboy-ish, om man kan säga så. När man spelade man på barn så skulle man välja, var det dotter, var det son, var det mamma, var det pappa? Helt ärligt tror jag att jag bara tog rollen som var ledig om jag ville ha en klänning eller byxor. Det var typ så jag såg det istället. Folk brukar fråga mig om jag var en tjej, om jag var en kille. Och jag liksom var, jag vet inte vad du vill att jag ska vara, är jag. När jag var liten så ville jag jättegärna typ få mens och ha en bröst. För det var det alla hade, alla andra tjejer hade. Och jag kände mig väldigt utanför. För jag hade inte developed på samma sätt som andra kanske gör. Alla fick mens och så sitter man där och man bara, varför har jag inte fått mens? Jag vill också vara med i gruppen. Mentalt utveckling också på grund av att man gick igenom puberteten lite senare, kan man väl typ säga. Jag visste inte riktigt om jag identifierade mig som en kille eller som en tjej, för ingenting riktigt resonerade med mig. Ingenting fick mig att känna mig bekväm. Jag har aldrig riktigt känt mig bekväm när folk när folk liksom har sett mig som en tjej. Jag har aldrig riktigt känt mig bekväm när folk har sett mig som en kille heller. Så det har alltid varit ett struggle för mig sedan jag var liten. Sedan jag var ung. Min vän kom ut till mig som icke-binär, fick reda på vad det var. Och jag bara, okej, det är det där. Detta kan jag resonera med lite bättre än typ något binärt. Som man eller kvinna. Det kändes inte riktigt jag. Jag utvecklades väldigt långsamt. Och så gick jag ju till en läkare för att jag var väldigt kortväxt. Någon slags avdelning om man inte växte som man skulle. Snabbt samtal till min mamma. Hon vet vad den delen heter. Du vet den läkaren? Endokrinologen eller något så. Okej. Tack så mycket, mamma. Ja, puss. Så då lät jag den här endokrinläkaren ta ett blodprov på mig. Och då fick de reda på att du har Turner syndrom. Vad är Turner syndrom? Som jag har uppfattat det så betyder det att jag har bara en X-kromosom. Inte XX, XY, utan bara X. Och det betyder att jag har inga hormoner. Och det klassas då som intersex. Så jag helt enkelt producerar för lite hormoner. Din kropp utvecklas inte lika snabbt som andras. Och liksom mentalt sett, alltså liksom puberteten utvecklas inte lika snabbt heller. Liksom. Och du växer inte lika snabbt. Nu så är det viktigt att få fram skillnaden på vad icke-binär och intersex är. Så icke-binär är då en könsidentitet. Det är vad du identifierar dig som. Intersex är ju då liksom biologiska grejer som kromosomer, könsorgan eller något annat ting. Det har inte med din könsidentitet att göra. Det var verkligen liksom en sån upplevelse på liksom varför jag har varit liksom utvecklad som jag utvecklats. Varför alla andra fick deras mens före mig. Jag får ju inte mens, jag måste ta tabletter för att kunna blöda liksom. Om du inte tar hormoner så har jag fått höra att man kan bli rullstolsbunden, man blir väldigt benskör för mjuka ben. Järnbrist tror jag. Så det var ju därför jag också var tvungen att välja lite där och då, för att jag behövde ta hormoner. Här hade jag ett val att välja, vilket var, ska du ta testosteron eller östrogen? Jag visste inte vad jag
identifierade mig som. Jag visste inte vad jag ville med mig själv och med min kropp. Det var ett väldigt drastiskt val för mig. Om jag väljer östrogen så betyder det att jag utvecklas och jag liksom har en kanske mer en kropp som anses mer som kvinnlig. Medan om jag tar testosteron så kanske jag utvecklas helt annorlunda. Och jag tyckte om att jag var väldigt, hur kan man säga det, ambiguous. Och sen helt plötsligt ska jag ta någon human som kommer ändra hur jag ser ut. Och då så tog jag upp till läkaren direkt att jag funderar på att ta testosteron. Liksom. Jag vet inte riktigt vad hormon jag vill ta. Och då så sa de att okej, men om du vill ta testosteron så måste du liksom, du kan göra det, men det är en hel längre process. Då måste man gå igenom läkaren för att kolla könsdysfori, vilket makes sense. Men det var inte någonting jag orkade med, för jag var inte säker på vad jag identifierade mig som henne. Så jag valde ju då att ta estrogen för att det var det enklaste och snabbaste valet. För att det stod redan på mitt pass att okej, men det här är en kvinna. Det stod redan på papper att liksom, det var ett snabbt val som jag inte gjorde in confidence. I början så var det liksom, jag går upp i vikt, jag växer, jag får buss. Det har jag när jag var liten väl, för att se vad det här är om. Sen så insåg jag att jag känner mig inte så bekväm i den här kroppen. Jag fick en könsidentitetskris. Men jag har alltid haft könsidentitetskris så länge jag lever, så har jag känt. Men den blev ännu större efter att jag började ta östrogen, kan jag ju säga. Jag fick en sån drastisk ändring på min kropp. Och jag tror inte riktigt att min hjärna hängde med på det. Jag tror jag fortfarande håller på att typ adjust till hur det är nu. Jag känner mig icke-binär fortfarande, det är jag. Men hur jag vill presentera mig själv för världen vet jag inte. Vill jag ta testosteron, vill jag ta östrogen? Det är fortfarande jag går och tänker på lite här och då. Det är någonting jag behöver gå till min terapeut med. Tänka på det, känner jag faktiskt. Det känns skönt att jag har val. Och det känns skönt att jag kan göra lite fritt vad jag vill. Jag känner mig fri.